Den här rättegången i landsrätten är planerad för 3 dagar, så här långt i alla fall. I byrätten så var det 12 dagar, så det här kommer ju bli en mycket mer komprimerad rättegång. Och man kommer inte hinna lyssna till alla vittnen igen. Och Madsens försvarare Bettina Hald Engmark, hon har inte velat avslöja vad hon har för strategi med just den här rättegången. Men det står klart att Madsen, han kommer att vara på plats själv. Och han kommer ju såklart att vilja ha ett mildare straff, det är därför han har överklagat. Men att just rättsläkaren hörs igen, det kan ändå ses som ganska så sannolikt eftersom hennes vittnesmål ligger till grund för det som sen är motiveringen för det stränga straff som han redan har dömts till, dessutom för den fällande domen. Att Madsen vill ha ett mildare straff, det kan faktiskt slå tillbaka på honom själv, för ett annat straff som var på tal redan inför rättegången i byrätten, det är någonting som kallas för förvaring. Det finns inte i Sverige, men det betyder att man låses in på obestämd tid och sen med några års mellanrum så görs det en prövning om man är redo att släppas ut igen. Det är ett straff som utdöms till personer som anses vara farliga för sin omgivning. Och det är Peter Madsen enligt en undersökning av experter. Madsen har dessutom själv tidigare uttryckt oro för att dömas till just förvaring. Oavsett om det blir fortsatt fängelse eller förvaring för Madsens del så kommer han högst sannolikt att få avtjäna detta straff på anstalten Herstedvester i Köpenhamns utkanter. Och det är där Danmarks mest ökända brottslingar sitter och det är också där Peter Madsen befinner sig just nu.